Jag står här med Nikolaj Sörensen, VD på Rexo. Mm. Jag tänkte börja med att fråga dig, kan du kort berätta lite om hur Subsolb fungerar och hur den kan hjälpa patienter som har utvecklat ett, opioid, ett beroende? med ja. opioidbaserade läkemedel. Ja, Subsal är en så kallad ersättningsbehandling. Så består egentligen av två komponenter. Det ena är buprenorfin som är den aktiva substansen. Buprenorfin är en, en snäll opioid. kan man säga. Den tar bort, den, man bländar hög och den tar bort mycket abstinensbesvär och som betyder mer långtidsverkande än de opiater folk oftast använder till exempel heroin och de starka smärtstillande tabletter, vykodin och oxycontin mm. i USA. Naloxon är bara med för att, att folk inte ska kunna missbruka den. Så om man vill injicera substansblandning med vatten i injicera så får man ingen effekt eftersom Naloxon finns där som en motgift. Mm. Så det vi egentligen gör det är att vi ersätter ett aktivt äh, beroende var man blir hög och man blir väldigt påverkad till att man kan leva ett normalt liv. Mm. Ja, som du sa där, eller mm. Subsolv det finns ju redan på den amerikanska marknaden ja. för behandling av opioidberoende. Jag tänkte fråga dig, hur ser konkurrenslandskapet ut och vilka för och nackdelar har Subsolv eh, jämfört med konkurrenter och hur skiljer sig verk verkningsmekanismen eh, jämfört med andra behandlingsalternativ? Ja, vi har varit på marknaden sedan september 2013 och den, den stora konkurrenten i USA det är egentligen alla de som försöker att sluta utan användning av läkemedel. Så man gör alltså abstinensbaserat avslut på sitt beroende. Det börjar man se fler och fler problem med för det är oftast det som leder till en överdos. Man blir av med sitt beroende och så får man en så kallad relapse, alltså man återgår till sitt beroende på samma dos som man gjorde innan och så får man överdos. Och idag ser vi att alltså, de flesta som försöker själv, och majoriteten av patienterna finns idag utanför den medicinska behandlingen. Mm. Ja, om man tittar på den medicinska behandlingen så är den helt stora konkurrenten Film för ett engelskt bolag som är den, det vi är. och Suboxon har funnits på marknaden i olika former sedan början av 2003. Det är de som är marknadsledande. Därutöver så finns det ett generika som är baserat på den gamla suboxon och så finns det väl den och andra produkter produkten det är något som är Vivitrol som är baserat på en Naltrexon som egentligen är motgift. Det vill man får ingen effekt men om man skulle ta opiater så får man ingen effekt av det. Det är också en på formulering. vi ser SubSols fördelar idag är för de patienter som, som uppskattar en, en snabbt upplöslig tablett som har en, en behaglig smak så har vi en fördel jämfört med de andra konkurrenterna. Så när man tittar på marknadsdynamiken idag så är det väldigt mycket pris som driver avtal med försäkringsbolag. Och då har vi en fördel av att våra tabletter är rätt billiga att producera. Så vi kan konkurrera på priset. Mm. Så det är kanske en traditionell prisdifferentiering som vi jobbar med just nu, avtal med försäkringsbolag. Mm. Det leder egentligen in kanske på, på nästa fråga som mm. jag har. Eh, att den viktigaste drivkraften då mm bakom förändringar i både volym och marknadsandel för SubSolv. Sub mm. mm. eh, att det beror väldigt mycket på att patienter får tillgång till mm. läkemedlet eh, genom förbättrad och mer mm. fördelaktig prissubvention. Mm. Eh, hur tänker ni kring detta? Och hur ser ert strategiska fokus ut för att öka tillgången till subsol? Vi har jobbat intensivt de sista par åren på att effektivisera produktionen av subsol för vi ser att den här marknaden blir mer och mer generisk. Drivet. Det är redan generika på gamla suboxon, Och Vi tror att suboxonfilm filmen kommer att gå ut patent eller få generisk konkurrens redan till nästa år. Och Då gäller det för oss att kunna konkurrera på priset. Därför jobbar vi väldigt mycket med att få ner våra produktionskostnader och i andra halvan 2018 så får vi en helt annan produktionskostnad. Vilket gör att vi har en annan möjlighet för att göra avtal med försäkringsbolagen som gör det attraktivt för dem att välja SubSALF framför andra alternativ. Och det ser vi effekten av just nu. Vi har fördubblat den delen av marknaden som under 2018 stegvis kommer att gå över till SubSALF som exklusiv produkt. Och vi har, gjort, vi har den bästa subventionen av produkt någonsin på den här marknaden med 96 procent av den kommersiella marknaden som, som subventionerar SubSALF obegränsat. Det är bättre än både Indivia och Generica. Okay. Ehm, SubSolv har ju indikationen initiering mm. av eh, behandling av beroende. Mm. Ehm, och ingår då i första linjens mm. behandling. Mm. Ehm, har det alltid varit er, er tanke att det ska vara en, eh, den här typen av eh, behandling mm. och eh, hur avgörande är den här eh, för er försäljning? Ja vi såg i början när vi började lansera så var det bara Subutex som är ren monoterapi alltså utan Naloxon som utgift som hade den indikationen. Ganska snabbt efter fick en DVÖ på Suboxon Film en initieringsindikation. Och då såg vi det kanske snarare som en Uppsida så såg vi det som en, en mer defensiv taktik. Låt oss, vi måste säkerställa att vi har samma indikation som subvention. Sen är det så att läkarna i USA är inte speciellt vetenskapligt drivet inom den, det här området. Det betyder att, att de gör egentligen som det passar dem faktiskt. Det finns förvånansvärt liten vetenskap mellan hur man behandlar opiatberoende i USA och det är väldigt mycket upp till den enskilde att lägga upp sin behandlingsplan. Så det är viktigt för oss. Annars hade vår konkurrent sagt att de har inte godkänt initiering. Uh, mm. som en differentiering. Uh, men aktivt för att driva försäljning så ser inte det som en, en stor viktig sak. Okay. Uh, eftersom alla konkurrenter har det, det här, så kan yeah. man säga omvänt, om vi hade varit de enda som hade haft det så hade vi använt det aktivt också. Yeah. Mm. Eh, ni fick en eh, positiv opinion gällande mm. marknadsföringstillstånd mm. i Europa i september mm. eh, och nu har ni även fått mm. den godkänd. Eh, hur ser planerna ut för lansering på den europeiska marknaden? Vi har samarbete med Mundifarma som är ett stort internationellt bolag med mm. marknadsbolag i alla länder i Europa och eh, Mundifarma planerar att lansera i första länder här under andra kvartalet skulle jag sig. Mm. Uh, vi har det första leveransen som kom in här fjärde kvartalet, där vi levererar tabletter. Det är alltså så i fortsättningen kommer vi leverera produkt till Mundifarma. Det är oss som står för produktionen och de som står för försäljningen. Så under andra kvartalet kommer de första länderna, som är det stegvis i Europa, uh, många europeiska länder, har ganska långa subventionsprocesser och prisöversyn. Så det kommer att ta lite tid innan hela Europa är täckt. Men de första länderna nu är under andra kvartalet. Yeah. Ehm, ert produktutbud inkluderar ju både mm. en, en stark mm. opioidbehandling, eh, mm. eh, den aktiva mm. substansen bland annat abstral mm. fentanyl, eh, och Subsolv som mm. behandlar opioidberoende. Eh, finns det någon problematik i det och arbetar ni på något sätt för att bidra till att inte öka vill, mm. det är Nej, nu, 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 så, först marknadsför vi inte abstral av produkten uh, Det skulle möjligen kunna vara en utmaning. Men så är det väldigt mycket upp till hur du tar ansvar i din marknadsföring. Uh, Där kan vi säga att vår partner för abstral uh, har tagit ett väldigt ansvarsfullt tillgång till marknaden vilket då också resulterade i deras försäljning mm. Att betydligt lägre än några konkurrenter, bland annat VD för det de andra bolaget, åkte i fängelse i september månad för hur han har drivit på försäljningen av fentanylprodukter utan förindikation. Så jag tror man ska vara medveten om att idag har vi ingen effektiv smärtlindring för personer som har väldigt ont. Så om jag en dag får cancer och får kraftig cancersmärta då ska jag vara tacksam för att det finns en opiat som hjälper till. I alla fall fram tills vi har kommit fram med något som är bättre. Just nu är det bara opiater som har så kraftig smärtstillande effekt. Så jag tror att vi måste bli bättre på ansvarsfullt och förskriva till rätt patient framför att försöka blockera opiater. Tyvärr har marknaden gått från väldigt fri förskrivning av opiater till idag är det nästan tvärstopp för opiater. Mm. Jag hoppas pendolen hamnar i en mer ansvarsfull balans i fortsättningen. Ja. Um, som vi nämnde där också så har mm. ni ju andra produkter mm. på marknaden. Um, hur, bland annat till exempel mm. mot sömnbesvär och mm. smärta som du mm. sa också vid cancer. Mm. Uh, hur stor andel av er verksamhet står så att säga den opioidbaserade? Ja, SubSolv står för runt 80% av vår försäljning. Ja. Sen är det andra royaltyintäkter, så det går rakt ner på bottenraden. Så det är ju mm. för, för vår lönsamhet och kassaflöde i bolaget. På sikt har det dock ganska låg betydning och då, vårt fokus är på SubSolv och produkter mot beroende som mm. ligger i vår pipeline. Så just nu är det viktigt att en bra kapitalinjektion till bolaget, men över tid så är det SubSolv och våra andra pipeline-produkter som är betydligt viktigare. Mm. Skulle du kunna berätta någonting om era andra mm. pipelineprodukter? Ja, den, den som, är, som vi satsar mest på just nu det är en, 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 samma typ av aktiv substans som substalbupronofin mm. som man då ska kunna svälja. Idag är det så att alla produkterna som finns på marknaden det är produkter som man tar under tungan och så ska det lösas upp och det tar allt det ifrån ett par minuter till de generiska alternativ som kan ta upp mot en kvart. Uh, nu tar vi så fram, försöker vi ta fram en tablett som du kan ta med ett glas vatten och svälja och så är det klart. Uh, och det ser vi underlättar väldigt mycket för patienterna när man inte behöver vänta. Så alltså, även om vi har en bra smakupplevelse med Subsalt, då är det ändå alltså, ett irritationsmoment om man ska ta det varje dag och för många patienter tar det flera gånger om dagen. Om man bara kan svälja en tablett så underlättar det din behandling på sikt. Uh, så det är en procent för, för hur vi kan jobba med patienterna för att underlätta. Den kan vara väldigt viktig i Europa också, för Europa är det många länder där man har moneterad behandling, det vill säga att man står med patienten framför sig och patienten vänder på att tabletterna löser upp innan patienten måste lämna. Om man bara kan svälja med en glas vatten, då underlättar du användningen av den typen av produkter väldigt mycket och kan ersätta metadonbehandling som är en kanske lidande behandlingsform i Europa. Okej, okay. tack så mycket. Mm. Tack!